Den pågående flyktingkrisen är inte bara en humanitär katastrof utan även en enorm politisk utmaning. Europa måste hitta ett sätt att ta emot hundratusentals desperata människor som flyr för sina liv. Men hittills har bara ett fåtal EU-länder, däribland Tyskland och Sverige, tagit sin del av ansvaret. EU-toppmötena avlöser varandra, konfliktlinjerna hårdnar och centrala principer som den fria rörligheten hotas plötsligt. Finns det någon väg framåt för EU? Veckomagasinet gästas idag av Sveriges tidigare EU-minister, Folkpartiets Birgitta Ohlsson. Välkomna. Tackar. Och välkommen, Birgitta Ohlsson. Tack så mycket. Den värsta flyktingkatastrofen i Europa sedan andra världskriget, och samtidigt verkar EU misslyckas med att bestämma hur man ska placera ut 120 000 flyktingar. Varför? Man måste ju ha ett perspektiv på den här frågan. Vi har 60 miljoner människor som befinner sig på flykten i världen idag. Och 86% av dem är i låginkomstländer, i fattiga länder helt enkelt. Så att det handlar inte om så väldigt många människor som kommer till vår rika del av Europa. Men just därför, borde man väl kunna lösa det? Absolut, och jag håller med om det definition. Det här handlar ju inte bara om en djup flyktingtragedi. Det här är en solidaritetskris. Nu testas EUs värderingar. Kan man hålla samman och framförallt ställer man upp på det som man bildade den här unionen för? Så det är en solidaritetskris, men också en demokratikris. Vi ser nu hur sprickor verkligen framträder enormt tydligt. Och länder som har svikit EU-idealen under många år, de är de värsta bovarna. Du tänker på? Jag tänker framförallt på det vi ser i Ungern just nu, där polisen använder sig av tårgas mot barn som försöker ta sig in i landet med en enorm grymhet, tycker jag, som man inte tycker vore värdigt ett EU-land år 2015. Men den här idén från EU att man ska placera ut flyktingar, tvinga länder i princip att ta emot flyktingar, är det rätt väg att gå? Det är definitivt rätt väg att gå. Och det måste ju såklart göras med flera andra saker. Det räcker inte med att öka kvotflyktingar. Det räcker inte att placera ut de som redan finns i södra Europa och i Östeuropa. Det handlar också om att länder måste internt ta ett större ansvar. Därför är jag glad över att nu Folkpartiet tillsammans med regeringen har sagt att vi är beredda att tvinga kommunerna i vårt land att ta större ansvar. Men det är klart, legala vägar måste öppnas upp. Transportörsansvaret måste ses över och skrotas. Asylvisum, det handlar om att vända på alla de här förslagen som är uppe. Men hur sannolikt är det att i tider av ganska stor EU-skepsis ute i Europa att mer eller mindre ett diktat från EU centralt på det sättet, som ändå är ganska ovanligt, att det har en chans att gå igenom? Jag tror att den här katastrofen är så enormt stor och testar verkligen EUs grundideal mer än någonting annat tidigare. Så att klarar vi inte det här, då tror jag att vi kommer att ha svårt att klara mycket annat. Och det här nu berömda citatet från Merkel, kunde vi rädda bankerna, kan vi rädda flyktingarna? Och det här säger ju väldigt mycket om hur EU som union har inte kunnat leva upp till idealen om mänskliga rättigheter och demokrati riktigt de senaste åren. Vi fick tuffa hängslen och livremmar för att just inte bara rädda banker men också länder som var i kris. Varför har vi inte byggt samma system för att rädda de mänskliga rättigheterna i EUs länder? Konfliktlinjen går ju i alla fall i ganska hög grad mellan Öst- och Centraleuropa och resten av Europa, om man ska hårdra det. Polens nya president klagar över diktat från EU. Slovakiens premiärminister Robert Fico vill bara ha kristna flyktingar, för han tycker det är taskigt att skicka flyktingar till ett land, eller muslimska flyktingar till ett land utan moskéer och så vidare. Hur går det att övervinna dessa motsättningar? Jag tror så här att nu är tempot enormt uppskruvat och debatten, polariseringen är liksom, den klyver länder igenom också. Mm. Och det handlar inte bara om en konflikt mellan de nya medlemsstaterna och de gamla. Vi kan se att Baltikum är splittrade i frågan. Där Lettland har satt sig på bakhasen och de andra är mera villiga. Vi ser att länder som är rika skandinaviska välfärdsdemokratier som Danmark beter sig på ett oerhört tragiskt sätt just nu. Så att det går... Det är så lite av en schablonbild det här. Och jag känner också, jag är ju en varm vän av Polen. Jag ser ju Polen här har chansen att nu verkligen träda fram här som en i supertrion om nu britterna kommer att backa. Och den rollen, då måste man också ta ett ansvar. Men om britterna lämnar? Om britterna lämnar eller på något sätt fasar ut sig ännu mer i samarbetet. Och då tror jag liksom att Polen, det är ett lackmustest för dem nu om de är redo att ta den rollen. Och den rollen kan man inte ta genom att sätta sig på bakhasorna och inte leva upp till EUs grund. Apropå Polen, jag såg att Lech Wałęsa, den gamla frihetskämpen och presidenten,
pratade om att man måste ändå förstå att det, Polen har bara haft 25 år på sig att återhämta sig från kommunismen. Väldigt många människor där känner att man har inte så mycket att dela med sig av till flyktingarna och så vidare. Bör kanske EU vara mer förstående, eller? Jag tycker så här att alla kan bidra med något, och det intressanta är att det är ingen, varken från Sverige eller Tyskland, som kräver att alla länder ska ta emot lika många flyktingar. Det här måste ju vägas in om hur rikt ett land är, hur många människor som bor där. Det är flera olika faktorer. Och det finns en formel redan som absolut, visst finns det det. Så att det handlar inte om att rika länder ska slippa billigt undan. Tvärtom, de rika länderna får ta det största och tyngsta ansvaret. Men Polen är också ett av EUs största länder, och det är ingen liten småekonomi längre. Nej, det är ett land med en enorm ekonomiska tillväxt. Ekonomiska miraklet och så vidare. Absolut, så jag tycker att det är viktigt. Vill Polen bli en av EUs främsta ledande stater, då är det att, dags att leverera. Som EU-minister har du tidigare argumenterat för sanktioner mot Ungern. Du nämnde Ungerns behandling av flyktingar nu. Är det något som är aktuellt igen, tycker du? Absolut. Jag kan säga lite grann att jag tycker, som man bäddar får man ligga. EU har bäddat för Orbans beteende. Hade EU-länder och framförallt de tyngsta reagerat skarpa redan för 5 år sedan, då han började tumma på den ungerska demokratin och urholka mänskliga rättigheter och rättsstat och domarnas oberoende och allting. Hade man reagerat då så kanske... Var Sverige tillräckligt tydliga? Nej, det tycker jag inte att vi var. Och jag fick slita som ett djur i alliansregeringen för att vi skulle driva på för årliga granskningar av mänskliga rättigheter. Det som vi nu börjar se bli verklighet. Men visst, det var så att inte minst Moderaterna, Utrikesdepartementet och Carl Bildt var väldigt, väldigt tveksamma. På grund av Moderaternas relationer till Viktor Orbáns parti? Det vet jag inte om det handlar om, men också kanske en rädsla för att ställa sig längst fram i täten. Mm. Men vi hade ju samarbete. Jag har gått med Tyskland och flera nordiska länder. Men som sagt, hade länderna varit skarpare och EU-kommissionen tuffare mot Ungern tidigare, då hade de här flyktarna kanske mötts mer av taken än av tårgas och attacker. Mm. Mm. Tysklands beslut att göra undantag för Dublinförordningen och låta syrier inte skicka tillbaka syriska asylsökande i Tyskland till det första land i EU de kom till. Var det bra? Var det humanistiskt ledarskap från Angela Merkel, eller var det en missbedömning som bara gör att ännu fler flyktingar nu riskerar livet på Medelhavet och i lastbilar genom Europa för att ta sig till Tyskland? Nej, jag tycker att det var ändå ett humanistiskt ledarskap, och Angela Merkel har ju inte alltid varit den som har stått längst fram för en mer liberal flyktingpolitik i Europa, och det vet vi också att det har varit mycket tyska socialdemokrater och en del liberaler och andra som har tryckt på mer i den riktningen. Men man får ändå ge henne enormt erkännande för det hon har gjort. Sen ska man ju komma ihåg också när det gäller situationen just nu att inför toppmötena blir det mycket lite spelteori. Det blir mycket good cup, bad cup. Att Österrike och Tyskland har nu infört gränskontroller. Det handlar också om att sätta press, att visa att det är allvar. Så ja, precis. Att det... För det var ju nästan ett steg. Först var det undantag för Dublinförordningen. Då hyllas Angela Merkel som den stora humanistiska europeiska ledaren. Sen så plötsligt så är det inför Tyskland gränskontroller, vilket riskerar att hota Schengen. Tar på något sätt 2 steg fram, 1 steg tillbaka. Hur ser du på det? Riskerar det här att skapa en dominoeffekt? Liksom, vi såg nu att fler länder inför gränskontroller. Kan det rent av vara ett hot mot hela Schengen? Nej, det tror jag inte. Men vi behöver säga att tvärtom, Tyskland har alltid varit enormt principfast i Schengenfrågan och den fria rörligheten. Men jag tror att man ska se det här i ett enormt hårt uppskruvat politiskt tempo och spel just nu. Där jag tror Angela Merkel och andra är ganska fed up, ärligt talat, med inte bara Viktor Orbán utan många ledare som inte levererar. Och då måste man ta ett steg till. Hade du frågat mig för kanske 1 eller 2 år sedan om just Dublinavtalet och hela Dublinförordningen, då hade jag väl sagt att rör inte Pandoras box. Det blir värre om vi öppnar upp det. Men nu tror jag att många av oss inser att Dublin håller på att spela ut sin roll och måste reformeras på något sätt. För det har gått så långt, helt enkelt. Så de tyska gränskontrollerna, vad du säger är det här är en del av ett maktspel, kanske en markering mot Öst- och Centraleuropa att om inte ni är lite mer solidariska så kan vi stänga igen den fria rörligheten som är väldigt viktig för era medborgare. Är det så man ska se det? Jag tror man ska se det så. Ja. Men de rent praktiska konsekvenserna, det här låser ju in människor i Österrike och Ungern, och du nämnde precis Ungerns behandling.
finns det ändå problem med det? Ja, människor som har med sitt liv som insats, sina barns liv som insats, satt i de här skrangliga flyktingbåtarna, kommer hitta nya vägar. Och nu ser vi att Kroatien har blivit det land som man använder att ta sig igenom. Och jag är glad över att Kroatiens ledarskikt sa att Europa behöver inte mer taggtråd 2015 utan öppenhet. Så jag tror att det finns också en chans för andra länder att kunna visa liksom en större mognad. Och det handlar också om att sända signaler till de länder som vill bli medlemmar i framtiden, vad som ska gälla för ideal. Och därför tror jag att spelet är så högt just nu, för att annars riskerar vi att få en dominoeffekt kanske längre fram också. Mm. Och det är ju så att ledare beter sig så som de kan bete sig. Viktor Orbán gör som han gör för att han har kunnat göra det så många år. Och kanske var det den folkliga opinionen i Tyskland som fick Angela Merkel att, så att säga, bli mer flyktingvänlig. Det kan vara så, absolut. Och jag tycker också att vi ska komma ihåg att i vårt eget land Sverige så har vi haft en enormt mycket snällare debatt än i väldigt många andra länder, även om det har funnits avarter i debattonen här också. Men jag tror att den kraft vi har sett nu efter bilderna på den kurdiska parken Alan har påverkat väldigt, väldigt, väldigt många europeer i länder med en enorm populistdebatt. Så att jag tror att det är jätteviktigt att inte släppa det engagemanget verkligen. Ja, Storbritanniens svängning var ju intressant. Det tog 48 timmar efter de där bilderna så hade Cameron lagt om nästan. Visst. Ja, i alla fall politiskt. Exakt, och populisttidningar som har sagt att det väller in migranter och flyktingar över gränserna och haft nästan andra världskrigsretorik. Plötsligt så var de insamlingsförmedlare till Röda Korset och Rädda Barnen. Så visst, det spelar stor roll. Men det här systemet med flyktingkvoter som du då förespråkar och som väldigt många förespråkar, kommer det ens fungera? Om man nu säger att liksom Europa kommer överens om detta. Vad är det som säger att flyktingar som blir placerade i Rumänien eller Polen stannar där? Visst. Det är en fullt liksom rimlig frågeställning. Samtidigt så är det nog inget annat sätt du kan göra. Och jag tror också att inser flyktingar själva också att många av de länder som har tagit emot enormt många flyktingar har svårare att kunna förmedla med en snabb asylprocess, att kunna förmedla jobb och boende. Då kommer länder som kanske är något fattigare och något mindre attraktiva ändå bli ett bättre alternativ. Så jag tror att har man ett sånt system där det baseras på ekonomi och på folkmängd och annat, då kommer det att funka. Men det viktigaste är att de här legala vägarna också, att det öppnas upp. Och då har vi ju transportörsansvaret som är en viktig del. Flygbolagens... Yes, att flygbolagen idag har ett... Ja, de blir ju nästan en slags myndighetsinstruktion, vem som får gå på ett plan eller inte. Och det är ju det som har lett till den, att Medelhavet har blivit dödens hav. Man tar de vägarna istället. Och man ska titta på transportörs... Absolut. Och också frågan om det här med humanitära asylvisum. Och vi ska komma ihåg att Sverige är en ganska liten radikal kraft i de här frågorna. Men det har öppnats upp en debatt nu som jag inte trodde skulle kommit för bara ett par veckor sedan. Du är positivt överraskad. Jag är positivt överraskad. Vad tycker du om den svenska regeringens agerande i de här frågorna? Jag tycker väl att det var ganska segt i början, måste jag vara ärlig. Och det är klart att det finns också spänningar där som det finns i alla block nu kring asyl och flykting. Politiken. Men jag tycker att det är viktigt nu att även om vi i Folkpartiet vill gå längre än Stefan Löfven, han vill ju inte avskaffa transportörsansvaret och han är inte lika kanske radikal som vi är, så tycker jag ändå att det är viktigt att backa upp honom och den del av länder, Merkel och andra, som han tillhör. Att det är viktigt att vi visar ett starkt stöd. Så konkret, tycker du att Stefan Löfven borde ställa sig bakom era krav på att avskaffa transportörsansvaret? Jag tycker att han borde gå mycket längre och jag tror också att han skulle kunna sy ihop, det finns flera länder i riksdagen som är sugna på det, också hans koalitionspartner Miljöpartiet inte minst. Mm. Folkpartiet har nyligen kovänt i frågan om att tvinga svenska kommuner att ta emot flyktingar. Varför först nu? Vi har ju haft en debatt i ärlighetens namn i den här frågan under många års tid och inte minst Roger Haddad som en av våra riksdagsledamöter har drivit frågan mycket internt. Men jag tycker att med tanke på vad som har hänt så fanns det ingen annan väg att gå. Det är den största flyktingkatastrofen sedan andra världskrigets dagar och även om Folkpartiet lokalt ofta drivit på i sina kommuner att vi ska ta emot och vi ska ta emot flera ensamkommande flyktingbarn, så har de ofta varit i minoritet. Och då tror jag att här måste liksom staten gå in mycket tydligare. Den här debatten handlar ju väldigt mycket om att det föreslås saker och sen säger man ja, men det där riskerar bara att spela SD i händerna, till exempel om Sverige blir ännu mer liberala i flyktingpolitiken, tar bort transportörsavtalet. Finns den risken?
Och hur gör man i så fall för att hantera den? Ja, fast man kan ju inte heller låta sin politik styras av vad man tror av att eventuellt parti kommer att tycka eller tänka. Utan jag tror att det är enormt viktigt. Vi kommer att dömas av våra barnbarn kring hur vi hanterar den här frågan. Och då är det viktigt att tycker jag, att försöka ha en så pass liberal och humanistisk politik som man kan. Därmed inte sagt att svenska integrationen fungerar idag. Det gör den inte. Därmed inte sagt att det inte finns problem med att det kommer väldigt många just nu. Därmed inte sagt att vi inte behöver reformera en del saker, men grundprinciperna är för mig väldigt viktiga. Dagens flyktingar kommer främst från Syrien, Libyen, Irak, Afghanistan. Det är alla länder där man har genomfört USA-ledda militära interventioner. Mm. Interventioner som Folkpartiet tenderar för att vara för. Är det dags att tänka om kring västs förmåga att intervenera militärt i Mellanöstern nu när vi ser konsekvenserna? Ja, man ska väl säga ändå i ärlighetens namn anledningen till att vi har flyktingar som flyr från Syrien nu framförallt. Det handlar såklart om att en militärdiktator Assad som slog ner ett frihetsuppror för snart 5 år sedan. Och sen har vi fått islamistiska fundamentalister i Islamiska staten som har förvärrat denna och är helvetets barbarer på plats. Så att det är det som gör att människor flyr. Det är det som är grunden. Och jag tror att problemet kanske, man kan ha olika åsikter om Irakkriget och jag tycker verkligen att även liberaler ska reflektera över konsekvenserna. Men problemet just nu är väl inte att omvärlden är för aktiva i att stoppa Assad och Islamiska staten, utan problemet är väl att vi är för passiva. Mm. Och vi har ju från Folkpartiets sida föreslagit sedan över ett år tillbaka att man ska kunna ge ett starkare militärt stöd exempelvis till KRG, till olika kurdiska grupper exempelvis att stötta upp och också när det gäller att faktiskt tänka på frågan vad skulle Sverige kunna bidra med. Nu bidrar vi till att utbilda soldater, tack och lov, men det kommer ju väldigt sent. Men Libyen och Afghanistan då, skulle vi skapa stabilitet och nu flyr folk från ja, problemet var väl att vi kom dit och skapade stabilitet på många sätt. Inte full stabilitet, men mer stabilitet. Men vi försvann också. Och det är väl det en efterklokhet som jag tror både amerikanerna får reflektera över vad gäller Irakinsatsen och vi andra som var med i NATO-ledda insatser i Afghanistan. Uthålligheten saknar. Jag tycker att vi lämnade alldeles för tidigt. Och det har vi gjort väldigt, väldigt många gånger. Och det är väl också att det finns alltid en strategi fram till att stoppa eller avsätta en diktator. Men sen är vi ute ganska snabbt och det är väl Libyen ett skolexempel på. Och det är väl den här uthålligheten att det tar tid att bygga upp demokrati. Det sker inte. Men du tror att man kan göra det ändå? Jag brukar säga så här, det blir aldrig demokrati utan demokrater på fältet. Det måste finnas människor. Man kan inte, du kan aldrig bomba fram demokrati. Du kan inte heller införa demokrati med humanitärt bistånd. Utan du måste samarbeta med människor på plats som vill ha ett annat styre. Och det hade man kanske inte byggt upp tillräckligt mycket innan man lämnade. Så att jag tror att jag är mindre kritisk till insatserna. Jag är mer kritisk till att de inte var uthålliga. Mm. Du nämnde Syrienkriget. Frankrike ska nu bomba IS i Syrien. Är det rätt beslut? Ja, det tycker jag. Och jag tycker också att Sverige bör vända på alla stenar vad vi skulle kunna bidra med. Det kan vara frågor som att vara med och se till att en flygförbudszon upprättas. Vi ser nu att många människor, det är ju praktiken ett folkmord på kristna regioner just nu. Och man har pratat om det här med en skyddszon på Nineveslätten exempelvis. Att det skulle kunna vara ett sätt att skapa frizoner där varken Assads barbari och bomber når fram eller Islamiska statens extremister. En signifikant förändring i Europapolitiken är väl att de senaste åren så istället för 2 politiska block finns det i nästan alla länder 3 politiska block. Mm. Där man har höger, man har vänster och så har man en populistisk, främlingsfientlig kraft på något sätt. Och det är svårt att hantera det. I Sverige finns till exempel en diskussion just nu om näringslivets kontakter med Sverigedemokraterna. Mm. Bör näringslivet ha kontakter med Sverigedemokraterna? Hur bör man hantera det här 3D-politiska blocket? Jag kan inte svara för vad svensk näringsliv eller vad enskilda företag har för kontakter med olika partier. Jag tror att de möter partier på seminarium på riksdagen och de möter ju partier på olika sätt ändå. Det gör man. Alla partier som invalde Sveriges riksdag har den situationen. Jag skulle inte känna om jag var representant för dem att det vore kanske rätt väg att gå. Men det är deras, det är deras beslut. Och vad är din tanke om att hantera det här 3D-politiska blocket?
Jag tror att det är viktigt att jag är lite trött på den här debatten nu som har varit, som fortfarande finns, att när vi har en så väldigt trång politisk åsiktskorridor, att vi inte diskuterar vissa frågor. Jag tycker att vi har diskuterat de här frågorna enormt intensivt. Det är nästan det enda vi diskuterar hela tiden. Och jag menar, när jag var minister, jag tog ofta debatter med Sverigedemokrater i kammaren på olika sätt. Jag var i Köpenhamn här om helgen och var i Folketinget och debatterade lite grann med Danske Folkepartis flera ledande där. Så det är klart att det finns en debatt hela tiden, och det ska vi fortsätta med. Mm. Tack så jättemycket, Birgitta Ohlsson. Tack. Tack för att ni har tittat på Veckomagasinet. Och vi kommer säkert ha anledning att återkomma till dessa frågor om flyktingkrisen och Europapolitiken. Tack.